gräns över sjö och strand, stjärna ur fjärran, du som i öster. Det här du är på med kläderna, du är bråttom. Ner, här är halsduken, så ut allihopa nu. Vi är sena. Det hinner vi inte, det får du göra i bilen. Så in, bort. Så skynda på. Släpp fram mig. Släpp fram mig. Nej men, har du frusit igen? Helvetes jävlar! Förbannade jävla biljävlar. Oj, vad pappa svär. Sune tänker att nu kommer pappa inte in i kyrkan. Detta bilskrälle ska ställa till helvete varenda dag. Det går inte, det går inte. Här hade jag glatt mig. Hallå? Familjen? Rutorna, Rudolf. Va? Rutorna. Ja, nej, det hinner vi inte. Nu är det järnet som gäller in fort. Sune tycker att det är ganska mysigt i kyrkan. Man kan sitta där och lyssna på praten och titta på alla fina ljus som brinner. Håkan däremot tycker inte att det är så värst mysigt i kyrkan.
Han tycker att prästen bara säger blä, blä hela tiden. Blä, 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 blä. Bla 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 bla. Hörs, tänk på en sak. Jultomten och Jesus kanske är samma person. Jobbar som jultomte på vintern och som Jesus på sommaren. Nej, så är det inte. Bla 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 bla. Men titta då, han har badbrallor på sig. Hör du, vet inte du att Jesus fyller år på julafton? Och det är ju då som tomten jobbar som mest. Och du vet väl att man alltid är ledig på sin födelsedag. Tyst nu, låt mig vara. Bla bla. Bla bla. Bla bla bla. Amen. Amen. Jag som har uppfostrat honom. Bravo! Pappa? Ja? Har inte du någon nyckel? Jo. Vadå? Där. Pappa? Ja?
Jag fryser. Jag med. Jag blir galen! Det är ju själva fantastiskt vad den här bilen har krånglar med. Gärna vill jag köpa en ny bil. Äsch på dig, skrälle. Har ni problem? Nej. Jo då. Pappa har låst nycklarna inne. Oj då, men då kanske jag kan hjälpa till. Jag har en bra hjälp i såna här situationer. Jag förstår. Kan du ta den här åt mig? Så backa lite. Ja. Vad lätt det gick. Det var helgen är väl er jobbigaste tid egentligen. Jo, det kan man nog säga. Ja, god jul på er då. Detsamma. Ja, detsamma. God jul. Men var det lillgrabben någonstans? Ja. Håka! Bla, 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 bla. Men lilla gubben, vänta, sitt, stå inte där, mamma kommer. Bla, bla, bla. Armen. Anna, in i bilen. Så skynda på, jag ordnar. Jag är på väg, snälla rad. Anna, jag tar den där, ta den nu här. Så, nu kommer du till mig. Så, ta det bara lugnt. Så, jag måste över här på något vis och vänster. Så. Herregud, den här är helt... Lilla vännen, förstår. Pappa? Ja? Jag är inte kissnödig längre. Ta det här. Thank you.